让你这个队友这样。Hello。Tjena tjena, hoppas det är bra. Idag ska ni få hänga med hem till min hembygd. Tänkte att jag var ledig i helgen och ja, ska vi fara norrut här. Jag tror att vissa av er kan gissa vart vi ska. Nyss stannat och tankat bilen och blev en liten nöcko idag då. Skål. Vad är det för datum? Jag tror det är 12 maj 2023 då. Och då ska det bli fint väder och sommarväder i helgen, så att det känns ju jävligt nice. Ska hem och det blir någon grillning som morsan, så det blir kul. Ja, man har ju sin gamla trotjänare till bil då, en riktig jävla bil. Hitta ska ni få se. Här hörni, har ni en bil som ställer upp jämt? Finns ingen bättre. Jag har haft den här bilen i, är det 7 år nu tror jag. Volvo 244, 1988s årsmodell. Ja. Och jävla skönt det var att lägga på sommarsulan också. Jag kör ju lakritsremmare för 6:e året i rad. Oj. Alltså M18 silver. Jag drog på nya hjulbultar i år också. Jävlar, gasar och BMW. Nu är vi ute på 45an här. Jajamensan, de gasar jävligt sakta upp till där man ska ligga många. Gasar och BMW. Jag kör liksom en 35 årig gammal bil. Jag tycker att en del som har nya bilar kör som några jävla kärringar. Nej, kärringar eller gubbar. De kör som att, jag vet inte, det är ju inget fel på söndagsåka, men ibland så är det lite drygt när folk kör otroligt sakta. Och jag är absolut inte någon perfekt körare, så att, nej. Det enda som är med den här bilen att det är lite mycket vägljus här, så jag hoppas att ni hör mig någorlunda bra. Liksom. Gott, karea, marinerat och sån älgkött där då. Trevligt, trevligt. Jag är med på video här. Vore man med på video, videofilm. Kusinen är med på videofilmen. Vloggen. Ja, jag har fått ge oss lite mat då, så nu blir det fest. Det är ganska muppet där. Tobias. Vi ska gå. Fisk. Ja, där står ju Gamproxen då. Han tog ju kallskör uppe i Jorma. Nej, men som jag sa, en karl som hade smulte då. Jag vet inte om jag har sagt det. Smulte. En karl som började smälta. Så att vi får se vad vi gör. Jag hade en Negroni Freebatchen som jag har lagt in halv vaniljstång i. Alltså, nu har han legat här i 2 dagar. Så det här ska bli intressant. Just det. Fina glas. Oj. Nu åkte den där ner. Då. Jag får ta upp den där stången. Ska vi smaka lite nu då? Ska vi se. Oj. Ja. Alltså man känner ju att det är lite vanilj. Att det nu blir lite mer sötare, ta bort lite mer bitterhet och gin, så att ja, grymt. Nu ska vi testa. Testa lite nu. Ganska söt, ja. Alltså ja, jag känner ju någon skillnad, men jag har ju druckit några negroner, så du är inte van de här heller. Nej. Du får ju säga, att det var rent ut sagt, alltså. Ja, det är tomt. Alltså, för den är ju en speciell drink, som är mäktig. Ska vi ha det blir lite vatten i, så att ja, kan ta det. Kan ta det.
jävla vilken bil. Nu kör vi. Jag är med på Youtube nu, vet du. Ja, nu har ju ena kusin gjort en moskumjul här då. Ska vi smaka? Ena kusin. Jävlar, han var bra. Gjort på Ginger Joe faktiskt. Är det vodka, lime juice och Ginger Joe. Mm. Så ja, han var rent på det. Bra som fan. Skål. Mm. Skalle. Vad sa du nu? Vad sa du? My god. Majal. Majal. Vad skrev man? Vad skrev Majal? Nej, jag vill inte. Hör du mot samma? Och så sa till dig. Du kommer inte få bort. Jag har inte den på mina vänner. Det är så här troll eller vad man säger. Majal. Gissar. Majal. Titta. Alltså det kan förstavas AI. Nu har man ju känna hemtrakter nästan då. Bort i där var man uppvuxen kan man säga. Så har ni det fina berget där. Mysigt. Där har vi ett jävligt fint hus. Smygfilmar lite här då. Mysigt som fan i Risslås. Så här. Tobbe tar en kall. Det börjar 12. Ska jag säga. Lite lugnt. Nu är vi ute och kör lite 240 här då. Eller hur? Vill du filma lite? Han går ju ganska bra. Nej, nu ska vi cruisa lugnt en sväng av. Förbi och handla lite drink till det behöver. Oj, det är någon som har klockat också. Det är fint. Fint, fint. Fint, fint. Vi har det gött. Det är seg idag, men Tobias han var piggare han var. Vi ska iväg på lite 15-årsfirande en sväng, tjänare. Så ja, det var en jävla fin dag i Strömsund nu alltså. Satan. Och här har vi värstingcykeln. Man kör höj direkt för fan. Ja. Så jag Men Isak. Hej då. Jag hörs sen. Sen sen. Här har också en jävla skolbil. En GMC Sierra Classic. Det är någon bytt motor den här då. Så det är ju någon sorts V8. Mullrar jävligt gott. Här har vi alltså en som kan spela dragspel. De fyller 50 år idag. Titta vet du. Och så sitter man och pratar.
Har skönt idag alltså. Kom han en sten? Men hur varmt var det ute? Typ? Det vet jag inte. 25 i solen. Nu jävlar. Strömsund levererade. Det gäller att passa på. Självklart haft jävligt bra på Strömsund. Det var riktigt trevligt och mysigt. Träffat ja, familj och lite släkt. Ni får det så jävla bra. Ge här en like om det är bra. Dela. Prenumerera om ni vill se mer vloggar. Så ses vi i nästa video. Tja. Ganska söt, ja.